sitter jag på en avlång och stenig ö som är typisk för Kvarkens skärgård. Om vi ser oss här omkring så finns det massor av öar som ser precis ut som den här. Varför ser de ut öarna så här i Kvarkens skärgård? Det här mönstret är gjort av morän. Och vad är morän då? Ja, det är det som jag sitter på här. Morän är en jordart som inlandsisen skrapar loss från jordskorpan, och det är fint och stort material. Det är sand, grus, stenblock av olika storlek, huller om buller. Det randiga mönstret i landskapet här omkring kallas för de järmoränryggar. Det är typiskt för den här delen av världsarvet. Men inlandsisen så den skapar också andra former i terrängen som finns utspridda i olika delar av världsarvet. Inlandsisen var 3 kilometer tjock och tung, och den tryckte ner jordskorpan med sin tyngd. När den sen började smälta så lättade trycket och landet började höja sig. Ännu idag så har vi ju landhöjning här i området, knappt 1 meter på 100 år. Omkring år 0 så kom de första öarna upp över havsytan. När isen hade smält så var det bara hav här. Och på havets botten så började landet stiga upp mot havsytan. Och år 0 så stack de första öarna upp över havsytan här i Kvarkens skärgård. Fortfarande idag, så nere på havsbotten, så finns det en massa moränryggar. Och som i framtiden kommer att vara en ö som den här. Och den här ön som jag sitter på, så den kommer att vara en del av fastlandet och beklädd med skog. Just den här ön, den här moränryggen, så den är 3-5 meter hög. Så det betyder att den stack upp över havsytan på 1400-talet ungefär. På den tiden då hörde Finland till Sverige. Columbus seglade till Amerika. Och i Peru där byggde man Machu Picchu som idag är ett världsarv.